Ja, just nu är jag på Kristinehamns historiska museum här i Kristinehamn. Och idag är det invigning för en helt ny dansbandsutställning. Jörgen Reinholds bland annat, med en mycket ung Monica Forsberg. Väldigt många har varit med och bidragit till denna utställning och lånat ut diverse scenkostymer, skivomslag, orkesterkort. Har min bror varit med, Marcus, och bidragit med. Björn och Börs, Folkets Park, en mycket fin folkpark utanför Kristinehamn. Vilka härliga kläder. Här är scenkostymer som är inlånat från vikingarna och ett par platåskor. Tänk att stå och spela i det här. Och en diamantskiva med vikingarna. Pelle Nilsson var ju en stor man i Kristinehamn. Han bokade många stora orkestrar. Han hade egen dansorkester. Självklart så har ju Pelle fått en egen liten hörna här. Sen har vi då Tommy Bergs, ett riktigt härligt Värmlandsgäng. Här var pojkarna lite yngre. Janne, Kalle, Ulf och Tommy. Bosse tror jag han heter. Kolla här. T-shirten kostar 20 spänn att köpa 1978. Och kepsen kostar en 10. Sallunden. Folkets Park i Kristinehamn. Tyvärr är den riven, men så såg den ut när det begav sig. Här är lite skivomslag med Tommy Bergs. Jan Murmans orkester från Björneborg utanför Kristinehamn. Vilka härliga scenkläder. Riktigt, riktigt vackert. Karlstad Örjans är representerade av den här klassiska ljusskylten som många dansband använde förr i tiden. Och härliga, härliga scenkostymer. Folkets hus i Kristinehamn. Och en massa gamla bilder. Här en massa orkesterkort. Karlstörjans bland annat. Med Leif Andersson. Sen har vi då Leif Fulkerens bland annat skydds. Med sångaren Christer Oxenryd. Och sen så hittade jag Dantes. Och min gode kamrat och kompis Kent Ekman. Numera sångare och trumslagare Micke Ahlgrens. Nu är du Kent. Har du hamnat på museum? Perunas. Och en massa gamla kort här. En fantastisk utställning. Pågår hela sommaren på Kristinehamns historiska museum. Så välkomna att göra ett besök i sommar i Kristinehamn och bevittna den här utställningen. Det finns lite annat också här på museet att kika på, men ni allesammans ska vara välkomna i sommar till Kristinehamn. Här är lite gamla skivomslag i taket. Så ha det så gott nu. Hej då!